Kan ni vara tysta ett ögonblick? Era tokiga små busungar. Ja, det kan vi nog, Gunnar. Jag har nämligen tänkt att sjunga en sång för er. Ja, ifall ni har lust att höra en. Alltså, är det helt omöjligt för er att knipa igen? Gunnar, sjung en sång och varför vi inte så mycket läxa för? Nej, hörni ungar. Nu är ni allt bortskämda. Det finns faktiskt många barn här i världen som har det mycket värre än vad ni har. Tror jag inte på. Då ska ni få höra här. Här är en historia om en grabb som heter Kwong. Han är 7 år, bor i Thailand och hans arbetsdag är lång. Han går tidigt upp på morgonen, kommer väldigt sent i säng. För Kwongs familj är fattig och behöver varje peng. Var morgon klockan 4:15 får Kwong så ensam gå genom taggbuskar och tistlar till en båt på floden blå. Och Kwong han hoppar i varenda dag i uroskur. För han dyker efter pärlor men har sällan någon tur. Så hur fasen kan du tro att jag har lust att höra på ditt gnäll? Att du inte vill ha spenat och inte får gå ut ikväll. Du har Big Mac och Nintendo, du kan säga ja och nej. Och det finns 1000 barn i världen som gärna byter det med dig. Kwong är inte stor men han är äldst av syskonen. Så han får alltid laga middagen när han kommer hem igen. Där finns munnar nog att mätta, det som finns går genast åt. Så Kwong har köpt en tub med lim som de sniffar efteråt. När Kwong har lagt de små i sängen själv så trött och matt. Men han måste in till stan igen fastän det har blivit natt. För han har ett kärleksmöte innan han kan få gå hem. Med sin pojkvän Heinrich Schulze som just har fyllt 45. Säg mig nu hur du kan tycka att du har fått ett dåligt liv. Är du smart? Försök att se det i ett större perspektiv. Ta och tänk på andra än dig själv och ta lärdom av min sång. Kom ihåg du har det bra om inte du har det så som Kwong. Kom ihåg du har det bra om inte du har det så som Kwong. Åh, Gunnar, jag vill bara säga liksom att jag tycker asyn om den här Kwong. Alltså jag säger bara, va? Alltså, tänk om det var en själv. Det hade ju typ inte varit så kul. Och så tänker jag bara, hallå? Liksom typ, vakna. Alltså, man måste ju typ bara göra något. Det kan ni också. Jag har ett fadderbarn.